Bumblebee. Regi Travis Knight, med Hailey Steinfeld, John Cena, Jorge Lendeborg Jr., samt röster av Dylan O'Brien, Angela Bassett, Justine Truex. Action: hur hamnade robotarna som kan förvandla sig till bilar på vår planet? Vi kastas rakt in i kriget på Cybertron där goda Autobots slåss mot onda Decepticon. När Autobots är på väg att förlora striden får den gula roboten B-127 order att bege sig till jorden och förbereda en bas för rebellerna. Han landar i Kalifornien 1987, följd av en rymdskurk och blir skadad i strid där också amerikanska militären är inblandad. Han maskerar sig till en gul folkvagn. Så hittas han i ett garage av 18-åriga Charlie, Hailey Steinfeld, som är duktig på att meka med bilar. Hon sörjer sin pappa som dog i en hjärtattack, och är sur på mamma som träffat en ny man. Hon försöker lagga den gula bilen. Hon blir överraskad när det visar sig vara en robot, men de blir fort vänner. Hon döper honom till Bumblebee. Man kan tänka på ET. Ibland slåss robotarna. Mest är det annars en typisk uppväxtfilm om en tonåring på väg att bli vuxen. Som plågas av de mobbande rika tjejerna. Som uppvaktas av en nördigt blyg granne, som gett upp sin barndom simhoppande men till slut får glädje även av den talangen. En gång i tiden gjorde man leksaker efter populära filmer, nu gör man filmer efter populära leksaker, åkturer och spel. Resultatet blir rätt likt, men Bumblebee är en pigg nystart.